Den här uppgiften handlar om att förenkla. och Jag skriver här då lite snabbt lika med. och Då är det så att både 12 och 4 går att dela med 4 och 12 delat med 4. Det är 3 och 4 delat med 4, det är 1. Och sedan så ser jag här att jag har B upphöjt till 3 där och B upphöjt till 2 där. Och då säger eh, räknelagarna att det här kan jag förenkla också. Jag kan dividera med 2 kvadrat, äh, b i kvadrat här och dividera med b i kvadrat här. Så den kommer att bli en 1 och b upphöjt till 3 dividerat med b upphöjt till 2. Det går b gånger. Så här får jag alltså 3a i kvadrat b. Och här nere så har jag bara ett C kvar, så det korrekta svarsalternativet där är svarsalternativ D.